stuff. You got a problem with this? Yes. What? The cameras and the police. One word of this to the cops, and I'll come home to you for me. I'll kill you. What? I'll kill you. Jag minns det här fel så var det du som sa till mig att jag skulle köra fullt ut. Då blir det så här, då har man ingen kontroll. Det här är fullt ut. Frank, jag har pengar till dig. 200 lax, inte en krona till en för att du borde ta dem som lampvittar till bursen som har smackat upp allting. Du bara blöter om att vi var bröder, att vi tar hand om varandra. Gör du det nu? Eller är det bara pengar?